Det finns också andra grenar av det hemliga Sverige. Under Rikspolisstyrelsen lyder Säpo, säkerhetspolisen, som ska, som det heter, hindra och uppdaga brott mot rikets säkerhet. Man spanar efter agenter, man övervakar vad man anser vara extrema politiska grupper. En annan organisation är SÄK, uttytt försvarsstabens säkerhetsavdelning, som söker hindra att brott mot rikets säkerhet begås inom försvaret. På pappret ska gränserna gå på det här sättet. De här fyra organisationerna sysslar med underrättelsetjänst, att samla in hemliga uppgifter om länder runt omkring oss, här hemma och utomlands. De här två organisationerna sysslar med säkerhetstjänst, att stoppa främmande agenter här hemma och att övervaka andra personer som man anser farliga. Det krävs ingen större fantasi för att inse att IB och Säpo riskerar att trampa in på varandras områden. Den ena organisationen ska ju umgås med agenter, den andra ska bekämpa främmande agenter, för att bara nämna ett problem.